podcast. Und si, mikrofonerna är på. Vi sätter på fredagsjingeln med den eneste gang. Det är fel så nu. Och vi välkomnar er till det andra. Nej, första fredagsmyset för i år. Ja, där är det. Repeat. För vi hade sista förra Liljebun, kungen i djungeln. Erik von Björk, Fanny Barduli och Fäll som Päll som Barbosa. Ja. Jag gillar att det är patriot också. Det är fint. Nej, det är inte samma. Lillebrorsan hade en idé om att nästa nivå kommer att heta L. L Reed. L Patreon. Oh. L Patron. L Patron. Då var det dags för fredagsmys igen. Smart. Hoppas ni alla har en riktigt skön jävla fredag. Och att era föräldrar överlever hela helgen. Ja, det hoppas verkligen. Ja. Vad händer annars egentligen? Det är så jävla härlig grej att önska folk. Ja. Tjo, det är bra. Hoppas morden inte dör ikväll. Ja. Inte din heller. Ja, den är rolig. Den är rolig, är den. Ja, ja. Fan vad fett då. Det är, på tal om Patreon, fan det snurrar på. Det är ett par stycken nu som vill lyssna på oss på fredagar. Det var efterlängtat det där. Då. Men det var gött att ta en liten break ifrån det. Ja, det var gött att finna lite Liljebjörn. Men jag har inte haft någonting att göra på 2 månader då. Han sa det varje fredag på quizen där, så bara... Han var så... Ja, mest nöjd. Men det var ju som vi gjorde med den ordinarie podden. Snålpodden. Ja, men då tog vi... Snålpodden. Ja, vi tog en break. Vi visste inte riktigt vad... Vi ville ju utveckla det, men vi visste inte hur. Exakt. Precis. Så vi tog en break och så kom vi tillbaka och gjorde exakt samma sak. Fast nej, vi hade ju målbord då. Månbordet. Ja, efter breaket. Då, det är ju den största, vet du, transformationen vi har gjort med podden. Bordet. Det här kom. Hade vi inte en annan break också? Jo, men den var kort. Den var knappt en månad. Ja, vi hade en break på 3 månader. Ja, då hade vi fett länge, ja. Ja, för innan hade vi ju det ubordet. Ja, jag kommer ihåg beskrivningen på det avsnittet när vi kom tillbaka igen. Så jag kommer ihåg att jag skrev typ att då är vi tillbaka igen efter en kort paus på 3 månader. Ja. Ja, det var en kort liten break. Men fast det kan vi inte ha nu, va? Om alltså, vi måste leverera till Patron. Ja, ja. Jo, men vi kan slänga ut rabatterade t-shirter en gång i månaden. Det spelar ingen roll. Jag tror det ligger rabatterat redan, va? Jo, jag vet. Ja, ja. Utanljug.se. Är det? Ja, ja. Oh, det är så gott. Är det på riktigt? Ja, fast det är ett jävla körköv och stavar fel på. Ja, de har missat ett slut. Nej. Den är någon. Ja, ja. Ja. Nej. Men det blir inte alls samma sak. Men vadå, så det, varför tog ni den mupp för? Det är bara körkan. Det är Hövler som har bestämt. Det är lätt att komma ihåg också. Hövler har ju någonting för dig, ja. Jo, jag vet det. Men, det procent, men procent får jag inte. Det är konstigt. Han ska använda mitt namn. Ja, du skulle ha fått 10%, men de har vi tvungna att dra på priset nu då. Ja, precis. Så stavar det fel. Nej, men det är bra. Ja, vems procent ska vi dra? Jag har en länk här som jag sparar, som jag har lagt under anteckningar. Piddly puddly pudd. Ny telefon då? Ja. Ja, det får du ju ta upp. Nej, men skit i det här, vi tar det sen. För den andra kunde ju renovera utta och ta av någonting. Här är en... Jag har inte orkat läsa allting. Jag läste lite delar av det bara. Det är någon... en morsa som lär redan nu då. Vad är vi nu? 7 januari. Mm. Hon lär ju bli utsett i årets jävla morsa, hon. Oj, det är starkt påstående. Det är en tonårsflicka som blir utsatt för cybermobbing. Någon som har mobbat henne på datorn. Ja. Och det visar sig att det är hennes mamma som ligger bakom det här. Varför skulle hon bli årets morsa, undrar jag nu rent spontant. För att det var ju noll skämt, Peter. Jaha. Hon kommer inte få den titeln. Nej. Ja. Ja, ska hon få, jag tänkte Birra Suvannas stark dotter nu. Det var så typ. Men det är ju typ, men det är helt otroligt karkat.
Ja. Jag tänker, hur förbannad... Ja, visst, jag kan fatta det här med att man tröttnar på ungensinne. Det är bråk och det är hit och det är dit. Man tar det till den nivån. Fan, ska jag göra nu? Jävla skitunge. Ja, men då har ju ungen jag verkligen... mobbar dig. Ja, men då exakt. Då har ju morfan verkligen låtit ungen så här... På och så står det att han är hon bara avundsjuk på henne. Mamman har höll ju nu Peter. Hur gammal är flickan? Ja men tonåring står det. Ja. Jag ska använda ett Peter-ord här för det står så i texten, men det är inte Peter som har skrivit den. Nej. Mamman använder ett väldigt juvenilt språk när de pratar med henne för att inte röja sin identitet jag som mamma. Man använder såna ord. Juvenile. Tack. Abuse her daughter online using juvenile slang to keep herself from being identified. Men jag tänker alltså wow. Att det inte har kommits på om dottern, var det en tjej eller? Ja. Ja. Lägger upp en bild på Instagram, selfie eller någonting. Och så bara, mamma tar upp telefonen här. Och så får du en ny kommentar direkt. Fan vad ful du är. Ja, ja. Och så bara, vad gör du? Nej, ingenting. Jag tänker, det är ingen roll man ska kliva i som förälder. Du ska göra allt för att skydda dina kids. Men att mobba på internet, han är... Ja, den är next level. Snacka om psykisk misshandel. Ja. Elak. Jag såg en jävligt rolig TikTok. Och jag tror det var 1 januari. Som jag såg en rolig TikTok på någon svensk. Ja, då har man redan fuck up 2003 då. 23. 24, 24 blir mitt år. Ja, ja. Ja, ja. 2024. Vad heter det här som lägger upp mycket på Instagram? Situationer. Lägger upp en liten kul text. Och då stod det ju shoutout till alla er som hade tänkt att ta tag i hälsan och grejer 2023. Men ja. Redan skjutit upp det till måndagen. Men det var ingen som gjorde någonting på söndagen antagligen. Kom ihåg det nu. Ja, just det, nyårslöfte börjar på måndag för jag vill ha pizza idag. Men kolla. Helgdagarna låg fel. Ja, men det, så får man göra. Det är klart man inte får. Jo, det får man. Ja, ja. Det är klart. Jag kom in fel här nu så jag kör februari. Men jag tänker att de flesta, tror jag, festade på nyår. Mm. Ja, och söp. Det är 100%. Ja, då tänker jag, då förtjänar du. Är du ledig så får du söva ut dagen efter. Ja, ja, det får du väl göra. Skit i om det är måndag eller nästa måndag. Håll till planen ni hade i slutet av förra året. Och bli den bättre personen av er själva. Ja. Jag såg någon teori om att januari är egentligen inte den första månaden på året. Utan det är april som är första månaden på året. Det är någon av de här månaderna som betyder någonting. Som inte stämmer in på årstiden typ. Och det är därför första april är skämt. Nu har du flashbackat sönder du. Nej, jag vet vad han har gjort. Men... Nej. Det där låter som du har kommit ner i rabbit hole. Vadå inte stämmer? Ja, men jag vet inte att... Låter nej. Går ju så. Januari börjar året. Februari kommer näst. Precis. Mars och till har knopp i håret. Eller vad är det? Ja, men jag tror det ska finnas 13 månader. Stämmer inte den låten? Ja, ah, okej. Okay. Första månaden på året ska egentligen vara april. Det är därför första april är... Ja, då drar det igång på riktigt. Just det, för det är sedan gammalt att man skämtar första... Ja, just det. Mm. Krille sprang på nyår. Bara, vänta nu, ni är 3 månader för tidigt. Vänt med att skjut bomberna. Spar raketerna. Ja, spar er till riktigt firandet. Står han själv ute på 31 torget. Det är som om man håller på någon sån här NHL-lag. Så går ut och firar helt ensam. Toronto vinner, det 3 pers på torget. Kontra Färjestad. Hela stan står där och jublar. Jörgen Jönsson. Nej, vänta till 1 april. Ja. Vad är ert bästa aprilskämt? Uff. Och det är att typ säga till någon, jag älskar dig. Och så bara, april! Din jävla åsna tror jag säger så. Jag skojar. Jag skulle mobba ungen fram till april egentligen. Jag blev ju morsa på 1 april. Oh. Det där på riktigt? Ja. Oh. Ingen trodde på att han kom. Har du blivit utsatt för någon aprilskämt någon gång då? Förutom det då? Ja. Ja. Jag fick min anställning då, så det... Är det sant? Ja. Jag blev lurad en gång av en polare. Jag slockade hem till honom och köpte en dator. Råbra deal. Tog mig hem till han. Stressad. Dretväder. Kommer dit och han var april, april. Jag var jävla åsna. Driver du med mig? Ja, den är trölig. Ja. Det var ingen schysst. Jag vet faktiskt inte. För här är ett skämt då, Peter. Alltså, han ringer och sjukanmäler sig han. Ja, dyker han upp ändå. Ja. Varför, vi har krångat hela morgonen här för att ja. Det är 1 april, fattar du inte det? Ja, nej. Nej, jag tror inte jag skämte på 1 april faktiskt. Men jag tror det värsta skämtet man kan göra typ, är inte det?
lägga ut en egen annons. Ja, fast ja. Ja, det ju... Jo, det är lite krydd. Det känns ju som att det är skämt. Det är ju så här Emily Bumby-grej att göra det. Ja, men det är ju första april. Jo, ja, men, jo, man nu... Anything goes, är det så? Ja. Nej, men den är lite väl... Går in och rånar en bank. April, men är det april? Inte många som skämtar om att de är gravida också första april? Alltså, garanterat. Eller hur? För det har jag för mig att jag har råkat ut för, eller man ska säga. Nej, men alltså, nej, inte så. Jag menar att det är alltså, brudar... Så... Nej, men nej, nej, för helvete, du ser... Jag menar att det är... Peter, vad vi hörsta, hej! Ja, har du timmer som har lagt upp att de är gravida och sen säger ett aprilskämt. Det var så jag menar. Ja, säkert. Hey, då säger Peter så här, då. Ja, nej, så kommer vara här hela vägen. Och det är hans aprilskämt. Ja, fast... Nej. Fast nu blir jag ju taggad på att hitta på något roligt till första april. Nu har man ändå lite tid på sig och... Alltså, man hade någonting som hade varit kul, och det är att köra värsta utlåtningen på studion. Vinn presentkort på 25 000 kronor. Ja. Jag tycker att vi har lite skämt att ta igen på vår kära chef, så vi borde... Ja, ja. Ta allt den första. Jag kommer inte hit då. Är du sjuk, eller? Ja, ja. Så ska jag ringa och säga, jag har feber, jag mår dåligt. Och så, april, april, jag har varit tvärfrisk hela dagen. Men, har ni mer sånt? Lokal. Nästa fredag är ju... Det är fredag den 13:e, va? Oh, mm. Då skulle man ju kunna sånt, ha lite Halloween-tema. Jag ska sitta på ett flygplan. Det var väldigt billiga biljetter. Är det sant? Ja. Oj. Gran Canaria. Mm. Var ska du? Stockholm? Men är det, den kan inte vara därför biljetterna är billiga. Veckan efter var de dubbelt så dyra. Jävlar, vad sjukt. Varför? Mm. För att det är folk är vidskepliga. Va? Jo. Det är klart att de måste vara då. Det är ingen som vill flyga, ja. Och så då. Mitten på januari, så här, skolorna har precis börjat. Ja. Det är få som reser, men det var väldigt mycket billigare just det datumet. Nej, men jag garanterat att förra året så var det också billigare det datumet. Det är bara lyckades bli fredag den 13 nu. Mm. Ja. Tror du det? Ja, det måste det vara. Alltså, folk är ju koko i huvudet. Jag förstår ju om man typ kollar igenom och så har det hänt mer olyckor på den dagen. Men att man bara går på att det är mot i stan. Men då tror jag att 4 maj, alltså det, jag tror inte det är mer olyckor. Alltså jag skulle säga att 4 maj är fan så mycket farligare. För att? May the 4th be with you. Ja, just det, där var ju kast. Ja. Och då har piloten rökt. Eller nej, ja exakt, jag tänkte också. Man har rökt på, men det blir ju 20 april det. Ja, nej, nej. 4 maj är ju Star Wars-dagen. Ja, men det harmonerar också med cannabis skulle jag säga. Du kan inte tycka det är speciellt cool med en grön liten nörd med ett jävla lasersvärd om du inte är tvärbäng på något. Alltså, jag är inte så jävla mycket för hasch, men jag tycker Star Wars är fett. Alltså? Ja, ja. Jag är inte så jävla mycket för hasch, men jag tycker Star Wars är fett. Ja, men han sa att man var tvungen att moga på för att tycka Star Wars. Det sa du ju. Jag sa att det är... Jo, okej då. Ja, precis. Ja, det sa jag. Så tycker du Star Wars är fett? 17. Ja, men han tycker ju också det andra... Det var ju därför jag undrar om han också tyckte Star Wars. 17:e, Sagan om ringen extended. Ja, jag såg det. Okej. Okay. Ja, exakt. Sluta tugga. Har ni kommit på en ny grej och doppa chokladen i kaffet? Någonting jag kommer på. Ja, han sa det igår. Jag tittade på honom, satt han och döppa. Jag tänkte, vad gör han där borta? Vad ber du ska prova nästa gång du dricker kaffe och äter Twix, eller? Döppa i. Döpper du Twixen i kaffe? Träffa drängen igår. Asså? Kom in, vi brukar ha, vi slutar ju för veckan på torsdag och på jobbet. Ja. Och då brukar vi samlas, eller nu kommer de reta mig för jag är inte alltid med. Eftersom jag ser hit så tidigt. Men då, och så bara åker vi dit, tar en körv och pratar skit och inte jobb. En körv? Ja, det är gott. Ja. En French hotdog eller, ja. Men så kom drängen in. Mm. Kom in, köpte sin favorit Snickers. Som man förut bara hittar på... Normal. Och så, men då tog han svängen förbi där och köpte den på Statoil eller Circle K eller vad heter det. Han gillar den Snickersen då. Han sa att det var en nya helnöt. Helnöt är ingenting. Ja. Det var det sämsta han visste nu. Han håller på att investera nu i nästa rond njursten. Ja, precis. Aldrig mer äter nu. Mm. Väkterna. Ja, vart var det ni träffade som köpte körv, sa du? På Circle K. Jaha, jag tänkte först att ni samlades på jobbet. Tänkte jag,
hur mycket olika typer av korv har ni? Där har ni liksom en bytta med kokkorv. Och så har ni... En grill. Vad heter han? Chefsfyllan som står och håller koll på... Snurrkorven. Snurrkorven, ja. På grilleriet. Mm. Den är fan riktigt god, han. En sån dubbelklassiker. Ni skulle ha det här. En sån som bara snurrar på. Ge mig inga idéer nu. Den är alltid redo, liksom. Ja. Ja. Fan, är det lugnt om du byter bas? Jag tänkte ha ett kurv. Jag tänkte ha en kurv här inne. Nej, det har du rätt i. Det var dum idé. Ni har ju renoverat färdigt här. Ja, det står lite träplankor och lite gipsskivor. Och det är och lite spån överallt. Och. Ja, men jag tror det har klarat sig ganska bra. Har du sett i... Ja, jag har ju plastat in rätt snyggt. Mm. Så datorn är i bedcovers och stencilskrivaren. Och... Vi tog det värsta igår då, så det är gött. Det syns... Mm. Är det rabatterade priser här som på flyget fredag den 13? Nej. Alltså ingenting vi har pratat om sådär. Jag tror att vi kommer vara fredag den 13. Nej, sådana vi gör något roligt på Taco Bar istället. Vi alla har kunder, customers already bokade. Det är väl om Peter kommer hit och fixa gadden. Alltså jag tror att jag är... låtsas att han är professionell. Ah, ja. Här har vi Peter, han sysslar med fotorealism, minimalistisk color portraits. Jag tror vi kom fram till det förra gången här att jag kan inte måla. Så att... Sluta. Fanny, hur många... Okej, fyll i min mening vad kunder alltid säger. jag är så dålig på att måla. Jag kan inte ens göra en streckgubbe. Exakt! Alltså jag vet inte hur många gånger jag har hört han. Ja, men det är ju så. Det är ju det simplaste du kan måla därför. Fast alltså, det är ju lättare att rita typ en metmask. Det är ju ett streck. Jo, det... Fast metmasken blir ju i streck då, så det blir en streckmask i så fall. Ja, streckmask, ja. Men du får göra en... Ja, men alltså jag bara... Jag kan inte ens rita en... Jo, alla kan rita en streckgubbe. Ja, fast den är ju inget bra. Min är ju en sån här så att jag gör, du vet, när man gör händerna så ser det bara muppigt ut. För de får fem stora raka fingrar. Så här. Jag har aldrig sett en streckgubbe med fingrar. Nej, det är ju nästa steg. Ja, det är därför jag inte kan det. Okej, jag kan måla en basic streckgubbe. När man går upp på avancerad nivå, då skiter det sig. Peter gjorde med ögonlupp sina streckgubbar. Nej. Är det fan sant? En streckgubbe har ju bara huvud, ben, arm, ben, öga, mun. Det har inte ens en näsa. Nej. Öron och lite hår kan han ha, men inga fingrar. Nej, är det jag som avancerar då? Men då satt han där när han lärde sig när han var pytteliten. Ah. Det här är inte realistiskt. Nej. Den har inga fingrar och precis. Tår. Man ser inte ens att han har ett skjutmått i bakfäcka. Man kanske står så här. Ja. Det måste han göra då, ja. Alltså, nej, jag tror... Men är det samma sak som att tatuera och måla då? Alltså, måste du vara duktig på att måla för att kunna tatuera, menar jag? Alltså, har du inte intresset så kommer du inte ta det någonstans. Ja, men jag kanske har intresset av att tatuera, men inte av att måla. Ja, men när du tatuerar så målar du ju. Ja, fast då målar jag ju på huvud med en nål och inte en penna. Det är kanske pennan jag tycker är tråkig. Jag kanske älskar att måla med nål. Du kanske är dretduktig på tatueringen. Precis. Mm. Men är tvärkaff på att måla? Jo, du behöver ju kunna... Ja, i din värld. Men jag tror man kan tatuera ändå. Så. Ja, det beror lite på vad du ska göra för någonting. Till exempel om du ska göra ett old school motiv. Då behöver du inte kunna göra ett skit. Förutom att linjera och packa färg. Men om du ska göra ett ansikte till exempel så måste du veta hur ansiktet fungerar. Och det är svårare att måla på hud än vad det är på papper. Håller du med mig, Bareduli? Mm. Det gör jag. Ja, men jag är intresserad. Ja. Finns det fler sådana? Jo, alltså, ja, det är klart. Klassiska sägningar. Oh! Jag tänker det är samma som folk som tycker det är skitpinsamt när de har varit och köpt en pizza. Och de säger, alltså, säger tack detsamma eller någonting. När pizzaguben säger smakar måltid. Varsågod. Nej, vad säger de? Det är väl typ det. Jag kan inte ens måla en streckgubbe. Vad länge du håller på med det här? Streckgubbe. Vad är den konstigaste gadden du har gjort? Mm. Gör det ont. Gör det ont. Vart är värst? Jag kastar en hel arm. Ja. Jag har en grej som jag alltid säger också. Hur känns det? Men det är sällan någon gör tårttricket här. Tårttricket? Det är någonting... Vänta. Så du håller det till Patreons? Ja. Tårttricket. Ni snåla jävlar som inte har pröjsat här nu. Ha det gött. Hej. Vill ni höra resten? Bli ett read på patreon.com/drottninggatan. Ja, och få reda på vad tårttricket är. 49,90. Ja, vi måste börja med det här liksom. Superklipphänger.
Sådär, vill ni höra resten av avsnittet så gå in på patreon.com/drottninggatan och bli ett REIT för endast 49 kronor i månaden. Hej då!